they live to look little, their days enda. Ja. Simon. Vi ska inte läsa sådär bok. Alltså, the graphics, sexuellhet för ens emotioner. Jag vet inte det som vi har då. Jag vet inte, Levi. Jag vet inte vad jag ska för mig. Vad heter den masken då? Tui a maskan cool. I dropped this way, Yoder. Du skilt nu reset där. Där hit. Åh. Mist ögonen och munnen. No. No. Jag minns det där. What the hell? Stupid Skellington. Okej, det. Du mist nu. Jag har Orlandis. Men det blir just efter. För vet. Adventure. Ja? Okej. Det vet du kan släppa. Jag måste ha mig. Jag Men så... What? Det är perfekt lite Levi. Också om det. Jag tycker till matcha in i det. When the äger är svarstish. Kika till min äger. Det matcha faktiskt sum sig. Eller? Sum här falska är right now. Ja, just det. Vi blir inte fortare. Nej, börja nu. Är det... det är inte fullmanne. Lät oss mot en fullmanne. Okej. Jag är värd. Ja! Det är en creeper. Ja. Satan där. Han lagt var exploderar utan att... Han var rast loftknapp. Det är shit det här. Nej, du är till en ändå mäta det är en triggerman. Fire trigger. Ja, jag tar det vet vi. Det där är en trigger. Man. Så En trigger det här. Vi är torren av lava här. Ja. Wait. Och sen då samma. Vi är torren av lava. Tapplar ni. Simon. Du som... Jag vet inte just. Simon. Vad är det? Speak! Don't make me take the stick. No. Don't make... Oh. Oh. Is du creative mode? Yeah, creative mode. Where's create? No. How dare you? Säger man Cordell? Game mode. Null. S-Fail. Okej, jag svarar där. Oh! Det är ett öliga götzombis som inne. Ha? Det är ett öliga götzombie inne. Ja. Oh! Oh! Oh my! What? What the? What? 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 Ja, det var gott av det. Simon. Sugar guys, no! Oj, det var det. Wow, wow! Sås. Är du Levi? Fui är så när jag Hej! Titt, kanske en kister i det. Secret surprise to the blue. Yes. Ah, Kattis. jag vet inte vad vi är. Fui! Ja, det som fick! Bänka på. Nej, det där shit! Var in. Nej. Levi, du har spelat Walking Dead. Hur gör vi? Everyone calm down. Okay.
Det är bruk för teamwork, Esbjörn. No, calm the fuck down! Hur ska jag kunna jamma? Effekter. Jag Och lever förståll där. Ska jag kunna? Ett Because jag har halvt vuxna. jäkt värstren. Nej, Jag var ska kunna. gå på hatten. Så kan ni köra med en awesome masko. Kast mask och... Okej, jag vill hatten efter. Ska jag stå på... Lever kan göra också. Jag som... Svart under... Det är väl... Nej, men han är det... Super the black guy. Han är the semi-black guy. Ja. Yeah, I find ready. Ja, jag är där bara också. We sacrifice we the should have semi-black it. guy. What are you there doing? Daylight, daylight, daylight. So basically, we booyah bara. Ja. Vet jag Och det är så gay att stanna bokas ner där bara på nu. Guji, guji. Cuddly. Vi just tack vare natt in där. Nej. White. Svarta ägg. White. Svarta ägg. White. Det är alltid där nu. Dodgar det. Och det hade... Jag älskar lukten av mörkner och mörkner. Jag är som dead zombies, right? Inte där bort. Så next zombie family. Uh-oh. Här är jag som en Enderman. Åh, mycket den är good. Är det zombie-aktigt köttet? Det är zombies som har ätit kött. Helt an ui kött, no? Ja. Cool. Holy shit, det här var en ägg. Jag har köttet. Kom här inne. Oh wait, jag pudlar. No, Mr. Zombie. Friends are for the living. Vi är rädkända kryper. Är switch gång pudlar nu? You should approach it like, take that mask off, you don't deserve it. Okay, Så var det game of love. Fuck. Skrasiga game mode. 0. Levi. Lever jag game? Lev. Jag Okay, blir pudlar nu. that's it with super secret surprise thing. Ja. My Det verkar god. näck som en fettla. Here. What the hell? Tätje coola rötter. Give me cola rötter. Det är mitt super secret stash av grusunder. What the fuck? What? Oh, Good cheers. Det fuck släpp upp. I'm on it. my god, Simon. Genius. Away, piggies! Away! Ah, nej, fellow, är det legend Stod man där? Ja, Oh man kan. God. Away! Tutet. Jag kan vara vid. Det var Det läggs inte. Det var inte mycket grus för hända mig. Ja, så. Flickar bara.